Och då säger jag välkommen till föreläsningen vecka 3 i Ramverk. Och den veckan ska vi prata om test, lite sådär allmän först. Och sen ska vi titta på hur vi gör det i, ja, låt oss säga JavaScript. Den här underbara världen som vi är en del av. Så jag tänkte egentligen först att vi tar och tittar här. Och det är ju lite grann allt det här vi utgår ifrån, att vi har test och vi har sen hela det här kursmomentet. Jag har valt att bygga det lite annorlunda än på webb, där vi ju har långa artiklar här. Allt på en sida istället för att man klickar sig in på 8 olika undersidor. Sen kommer det alltid bli lite klickande ändå, men så är det ju. Och det finns ju väldigt mycket material som inte ligger just här, men som ligger någon annanstans. Och det är ju även så att man kommer jobba när man är ute i den riktiga världen, att man kommer ju läsa väldigt mycket material som finns ute på stora webben, där man främst ju i alla fall kommer läsa rätt mycket dokumentation av alla möjliga olika verktyg. Det som vi ska göra denna veckan i slutändan, och jag kan väl, när jag pluggade i alla fall, så var jag väldigt snabb på i de allra flesta kurserna att scrolla längst ner. Det första jag gjorde, vad är det egentligen jag ska göra? Eller hade vi matte så slutade det ju alltid med en tenta. Och då tittar jag alltid, men vad är det för tenta, vad ska vi göra egentligen? Så det kan ju vara en strategi att man scrollar längst ner, tittar vad är det egentligen jag ska göra denna veckan. Sen scrollar man längst upp igen och börjar ta till sig materialet i den kontexten. Så det kan väl vara ett lite studietips från Emil då. Sen var jag väldigt fokuserad på att bara klara av det. Spenderade all min tid på att springa istället. Men det är ett sätt att göra det i alla fall. Det som ska göras, det är att vi ska skriva ett antal enhetstester. Vi ska skriva ett antal integrationstester. Ni får välja lite själv hur ni väljer att bygga upp det. Det brukar kunna bli lite svårt att skriva enhetstester. Det finns inte så många, låt oss säga, utility functions som vi kan testa enkelt med enhetstest. Ofta så handlar det ju om att man efterfrågar data från databasen och så, och då passar ju det integrationstest bättre. Så skriver ni inga enhetstester så är det ingen fara. Men bara så ni vet att ibland så kan det vara svårt att skriva enhetstester, så är integrationstest bättre egentligen. Och det viktiga är att ni känner förtroende för koden. Och det var det jag tänkte lite grann vi skulle prata om idag. Varför testar vi egentligen? Vad är det vi vill med testning? Varför gör vi det? Ofta så kan det ju faktiskt bli så att testarna, man skriver mycket mer kod i testarna än man egentligen har i riktiga kodbasen. Och varför är det egentligen vi vill spendera tid på det? Vad är värdet för dig som utvecklar? Vad är värdet för dig som projektledare kanske? Vad är värdet för dig som kund att du betalar dyra konsulttimmar, 1000 spänn i timmen eller 1500 beroende på vart man sitter i landet. Varför ska de skriva tester? Varför ska de skriva kod som egentligen inte gör någonting? Men hur värdefull är den kod om 1, 2, 3, 4, 5 år? Alla de här tusenvis av rader test som vi har skrivit. Vad är den värd om det ska ändras något om 2? Och det är väl lite så man kan tänka. Jag hoppas verkligen att ni ska få den här upplevelsen att testerna blir värdefulla när vi kommer till kursmoment 5. Där ska vi ju göra om lite i vår backend-kod. Vi ska lägga till inloggning. Och där hoppas jag verkligen att vi ser värdet med såna här tester och hur det att vi ändrar koden gör att testerna helt plötsligt börjar fejla. Vi ser något är fel. Så innan vi driftsätter så naturligtvis så gör vi ju att alla testerna körs på ett bra sätt. Sen kommer vi använda ett kodtäckningsverktyg, Nyk Istanbul. Man får välja själv för ramverken sen på frontend om man vill använda något annat. Och sen bygger vi en CI-kedja. En CI-kedja är att vi låter någon annan tjänst, i det här fallet Travis, tanka ner koden som finns från GitHub. Så den gör egentligen, det den gör är en Git-pull, sen kör den in npm install. Och sen kör den en NPM-test som kör egentligen 3 kommandon. Och då får man då se från en annan instans att koden fungerar även här borta.
Och sen så vanligt committa och tagga och allt vad det heter. På frontend gör vi lite annorlunda. Ofta så vill man ha såna här use cases när man gör olika tester. Vi vill att när en användare kommer till webbplatsen ska man kunna klicka på en knapp till exempel. Vi ska kunna klicka på en knapp, nytt dokument. Eller vi ska kunna gå in i en editor och skriva någonting. Så uppgiften där blir att ni ska göra 3 stycken simpla use cases. Och sen skriver ni funktionstester i ramverket för Vue och React. Förlåt. Är ramverket, testramverket då? Oftast Jest är det man använder. Det finns länkar till det här i materialet. Och väldigt, tycker jag i alla fall, väldigt bra guider för vad just sådana här testverktyg. Och så skriver man några use cases. Det ska finnas en H1 på sidan. Det kan vara ett väldigt enkelt use case. Och då kan man då skriva ett test för det. Vi kommer titta lite på det när vi kommer lite längre med den här kursen då. Vi avslutar idag med att titta lite på det här med skriva, för nu ska vi ta ett annat steg så vi kommer till det lite längre fram. Men jag tänker att vi hoppar över i föreläsningsanteckningen. Jag hoppas att det fanns en länk till dem igår i chatten. Jag tänkte dock att allra först så tar vi en liten tillbakablick på backend. Jag förstår att det är ett ganska stort kursmoment och tyvärr så är det väldigt, väldigt svårt att dela upp det. Det har blivit ganska mycket mindre än förra året, i och med att man då också skulle göra massa driftsättning och allt möjligt och inloggning och allt på en gång. Så jag hoppas ändå att ni har känt att det var ganska okej. Dock var det väl kanske lite svårt att förstå kanske riktigt alla delar hur det hängde ihop. Frontend, backend, databas, vart skulle det ligga, vart hämtar vi saker från databasen och så. Och jag tänkte väl egentligen att jag skulle kunna använda den här tavlan lite. Nu när vi faktiskt ändå är i ett klassrum så kan vi rita lite. Och det som man vill, när man tänker på såna här olika delar av ett system, så har vi ju vår frontend. Om vi skriver FE, som är frontenden. Det här är ju det enda egentligen som våra användare kommer åt. Så vi har ju en användare och den har då en, får bli en laptop där. Jag är inte särskilt bra på att rita, så ni ser inte dugna. Vi gör så här. Så. Hoppas att ni ser lite bättre, eller? Lite grann i alla fall. Så. Vi har en frontend och det är egentligen det enda stället som användaren kommer att interagera med oss. De kommer ju aldrig gå till en länk där vi får JSON. I alla fall. Jag har nog i alla fall som användare inte valt att göra det. Det är väldigt svårt att greppa det så rent kontextuellt. Och det är ju inget vi liksom kan använda på ett smidigt sätt. Så det enda egentligen en användare, en slutanvändare i det här fallet, skulle kunna interagera med den här frontenden. Ofta så vill man ju även att det bara är frontenden som egentligen kan kommunicera med API:t. Och vi kommer väl i kursmoment 5 titta inte riktigt på de här bitarna, men man skulle kunna ha någon form av koppling så det bara är frontenden som kommer åt, som bara är frontend som autentierar sig mot API:t då. Sen har vi ju en backend som ligger någon annanstans. I det här fallet så har vi ju en frontend som ligger på studentservern. Backenden ligger på Azure och sen har vi en databas. Jag brukar man rita så här, men någon form av silo eller något. Det är lite synd att det speglar sig så himla mycket i tavlan. Jag får se om jag kan skugga här. Jag tror fast det är den här som ställer till det. Så. Var det bättre? Det var bättre. Kanon. Backenden. Och där har vi ju då kommunikation fram och tillbaka här. Så frontenden skickar en fråga. Jag vill ha alla dokument i databasen. Eller som finns i backenden då. Och då skickar den data tillbaka till frontenden. I sin tur så får ju den här in förfrågningen från fronten, från alla möjliga andra ställen egentligen också. Vi hade kunnat utveckla en app, vi hade kunnat utveckla någon programvara på ett
som är installerat på då en dator eller liknande, som också hämtar från den här API:t, backenden. Och sen kommunicerar den ju fram och tillbaka här med databasen. Vi hade ju kunnat bygga andra system som kommunicerar med samma databas från ett andra håll här. Om vi nu hade behövt ha något administrationsgränssnitt där bak någonstans så vi skulle kunna hålla koll på hur många dokument som skapas och sånt. Så hade vi ju kunnat koppla en annan backend här och en annan frontend här borta. Men just nu så tittar vi ju på den. Det här är väl den stora fördelen med att ha det så här frikopplat som vi har det nu. Att det här är driftsatt på ett ställe, det här är driftsatt på ett ställe och det här är driftsatt på ett ställe. Då har vi då möjligheten för att fokusera på den här lilla enheten ett steg i taget. Sen kommer det ju alltid finnas kopplingar, men det är ju fantastiskt bra. Man kan bygga det så att vi inte har den här kopplingen, inte har den här tydliga att backenden vet om frontenden och frontenden vet om backenden. De kan ju egentligen vara helt fristående. Så har man verkligen gjort det optimalt. Databasen ännu mer fristående från allt annat. Det fanns lite fråga förra veckan i chatten om vilken ordning man liksom skulle kunna göra alla saker i. Det var väl några som tyckte det var väldigt smidigt att man driftsatte backenden innan man började jobba med frontenden. Det ska ju gå att jobba lokalt. Jag har ju i princip bara jobbat lokalt när jag har utvecklat. Så det kan ju vara ett smidigt sätt att göra det på. Jag tycker det går väldigt fort. Jag tycker att jag tror vi nästa vecka kanske, eller denna veckan, kan vi titta lite på sådana här saker. Vi kanske gör det på torsdag, spela in en liten del av torsdagen. Vi tittar på hur man kan ha olika länkar till backenden beroende på vilken om man sitter i utvecklingsmiljön eller om man sitter i den riktiga miljön. Det kan vara en liten fördel när vi börjar jobba mycket med både frontend och backend samtidigt. Kan man kolla vilken URL som backenden är på. Om den är localhost så går vi mot en URL. Om den är på en annan så kollar vi på en annan. Så går vi mot. Om den är driftsatt på studentservern så går vi mot backenden istället. Det kan vara ett trevligt litet sätt. Jag tror nästan de flesta av er skulle kunna skriva det på typ en rad. Med någon form av ternary operator. Hade nog varit det smidigaste sättet att få fram en sån här URL som diffar mot. Beroende på vilken URL som frontenden är på så hämtar vi data beroende. Så det kan väl vara en liten utmaning tills på torsdag att ni har gjort en egen liten konstruktion. Sen ska jag väl försöka fixa till min konstruktion då. Jag tänker att vi börjar med att dela skärm igen här. Ska vi se. Vart gör jag det? Sen hade jag lagt in en liten fråga här. Vad tyckte ni var svårt med frontend, backend, databasen på tre helt olika platser? Vad skapade det för problem när ni kodade förra veckan? Eller ja, även denna veckan. Jag kan väl säga, med tanke på att jag vet att det här är väldigt, väldigt stort, så är det inte så att man är ute ur kursen om man inte lämnar in i söndags. Jag kommer ju rätta på så fort inlämningen kommer in och jag har tid över. Så rättar jag. Så ni får jättegärna fortsätta lämna in. Och förhoppningsvis så blir jag misstänker att kursmen 3 kan också skapa lite problem. Men det bör inte vara lika stort som kursmen 2. Kursmen 4, kursmen 5 och kursmen 6 bör vara ganska lätta. Jag ska se till att kursmen 6 i alla fall blir väldigt lätt. Så man hinner ta igen. Och sen är det ju att vi jobbar vidare med samma grund som när vi jobbar. Så den tid ni investerar nu i att skapa bra kodstruktur kommer ni få tillbaka sen längre fram. Så bara fortsätt jobba på med kursmen 2. Lämna in när ni klarar så blir det rätt. Men vad tyckte ni var svårt med frontend, backend, databas på tre helt olika platser? Tidigare har vi ju oftast haft det precis likadant, eller på samma plats i alla fall.
skriv i chatten eller unmuta så får vi se om det är någon som hade någon fundering här. Har ni upplevt att det liksom är ett annat sätt ni utvecklar på än tidigare? Tidigare har vi ju liksom bara fokuserat lite grann i alla fall på en av delarna. Jag kan ju uppleva att skärmyta blir i alla fall en begränsande faktor när man sitter på det här sättet där man har både fronten och backen där man vill hålla koll på vad händer med flödet och så. Av data. Jag kan uppleva att det blir lite svårt ibland. Jag vet inte om det är också något ni har upplevt. Man ju gärna vill ha upp konsolerna för allt och terminaler och grejer. Det verkar ändå att för ni som är här i alla fall, att det har gått ganska så bra. Vad bra. Ja. Daniel hade en liten sak här. Det är det här med, i och med vi har en datarepresentation både på frontend och en datarepresentation både i backend. Så blir det svårt liksom att ja, både hålla koll på vad har vi, hur ser datan ut här och hur ser datan ut någon annanstans. Och det här är ju verkligen en av de sakerna som jag tycker är väldigt viktigt att man lär sig. Att det kan skapa problem. Att datarepresentationen inte ser likadan ut i frontend och i backend. Och det är ju en av de nackdelarna upplever jag med det här sättet att jobba. Att man inte har samma datarepresentation hela tiden. Det kan vara svårt. Jag tänkte att vi drar oss in lite på det här med varför testning egentligen. Vi har ju, vi kan ta en titt sen på AuthMongo till exempel och räkna lite rader kod och så. Vilket jag också ska göra. Men jag skulle uppskatta att för lager API som ju används i webapp. Så har vi ju, jag skulle säga att jag har nu dubbla mängden rader testning i förhållande till applikationskod. Och jag tycker man kan ju verkligen undra sig när man som kund beställer ett projekt att varför ska det testas? Varför ska vi lägga all den här tid på att göra alla de här förslagen? Och där får man ju vara väldigt duktig som, om det då är om man är upphandlare eller om man är projektledare, att förklara. Och man får ju, och sin tur som utvecklare, vara väldigt duktig på att förklara för projektledaren i teamet eller team owner eller product owner eller vad allt sånt här heter i de här olika team man jobbar i. Varför behöver vi testarna? Vad är det egentligen som är värdet med testning? Och jag skulle säga att det absolut viktigaste med tester det är att vi vill veta att koden gör rätt sak. Och vi vill att den gör det alltid. Och vi vill att den gör det för de här edge cases som man brukar prata om. Som vi också kommer att se här nere så vet vi ju att användare de gör fel. Användare gör fel och de kommer alltid göra fel. Och det är det enda vi kan utgå ifrån. Så har vi ett formulär där vi vill att de ska skriva en namn. Så kan de skriva in något helt annat. Det måste vi täcka upp för i vårt system. Vi tillåter ju det. Eller så får man försöka skapa någon form av system som inte tillåter att man kan skriva in annat än ett namn. Vilket väl kanske kan vara svårt.
Vi har egentligen gjort tester alltid när vi i HTML POP satt och skulle göra en webbplats. Så laddade vi om den i XAMPP 10 000 gånger för att få till det rätt. Det är ju också någon form av test. Vi gjorde samma sak i Python. Vi skrev ut print och vi höll på. Liksom. Ja, men allt blir rätt här. Vi jämförde med resultatet. Vi jämförde med sånt. Men vad är då fördelen egentligen jämfört med egna tester och sådana här tester som vi gör per automatik, det körs alltid. Det gör att vi har möjlighet för att spara in väldigt, väldigt mycket tid när vi väl har skrivit testerna. Ska jag sitta varje gång jag har lagt till en ny feature och sen kolla igenom hela ett stort system, fungerar allt annat istället för att trycka NPM-test och köra det. Jag vet att de testarna faktiskt testar alla de där gamla delarna. Som jag hoppas att ni kommer få uppleva lite grann nu här när vi ska gå in i de kommande kursmomenten. Så egna tester har vi alltid gjort. Det som väl kanske är nytt, vi har börjat lite med enhetstester i OOPython, vi har gjort det i MVC. Gjort lite annan sorts test kan man väl säga i webapp där vi gjorde vissa av de här egna testerna främst då. Men även använde olika ramverk för att liksom underlätta. Så. Min fru, hon jobbar som byggkonstruktör på ett företag inne på Stortorget. Och jag har ju alltid, jag tycker att det här med testning är fantastiskt. Och det har verkligen något som har underlättat fantastiskt mycket för mig. Bland annat när jag skulle göra Auth Mongo-repot. Även laga API:et. Jag har upptäckt väldigt många fel genom mina tester i mitt system. Fel som hade gjort att det aldrig hade gått att köra i undervisningssammanhang. Så jag är väldigt nöjd med det. Jag från början valde att satsa mycket på test i det repot. Jag har alltid undrat, men varför kör ni inte några tester? Varför, när ni ritar de här sjuvåningshusen som står inne på Portholmen, hur vet ni att det inte rasar? Och där har de ju ett system med granskning där min fru ritar det här sjuvåningshuset. Hon sitter och räknar och lägger in en balk och det här ska hålla och vikten ovanifrån ska hålla. Och sen har hon en annan kollega som då tar de här ritningarna. Sitter och tittar, ja men den här passar ner där och den här går in, jackar in där och håller. Och det är ju även något som används väldigt mycket inom mjukvaruutveckling. Software reviews, som det ju heter på fint kodspråk. Där man har en kollega. Ofta så är det väl såna här saker som man gör när man har en mentor. Eller man har en kollega som är lika duktig. Att man då skickar saker för reviews. Att man sitter tillsammans och tittar på vad har egentligen hänt. Eller man kan sitta var för sig. Varför gör du så här? Varför skriver du koden på det här sättet här? Ställa frågor, prata om koden. Det är verkligen något som jag kan rekommendera att man testar på ibland. Vill ni så får ni gärna lägga upp länkar till vissa kodstycken. Varför vill ni göra så här? Varför vill du att vi gör så här? Och så kan ni väl kommentera på varandra i chatten. Misstänker det är ganska många som i Kursplan 2 har fått någon kommentar om att ja, men flytta gärna koden från routerna till en modell eller en modul. Någon annanstans. Så vi inte liksom har all kod i routerna. Och det här är ju en sak, det är väl också någon form av granskning när jag skriver någon liten kommentar om koden i återkopplingen som ni får då på Canvas. Som väl på något sätt är någon granskning. Här hade vi kunnat göra bättre. Den här funktionen hade vi ju kunnat återanvända. Så låt oss lägga den i en egen modul och så vidare. Så det är på något sätt är det här ju också någon form av testning. Vi kollar så att ett system går igenom. Men det är fortfarande inte automatiserat. Det är fortfarande något som tar väldigt mycket tid. Sen kan det vara väldigt bra spenderad tid. Det är en annan sak. Men det är något som tar tid och det är något som inte är automatiserat. Inte något som en dator klarar av. Och ofta så vill vi faktiskt att en dator klarar av det. För då har vi kommit ett steg vidare. Vi kan automatisera en del av processen. Jag satt igår och tänkte lite när jag gjorde den här föreläsningen. Vad gör jag egentligen för tester dagligen? Och jag har ju en liten sån paranoia när man
stänga dörren till exempel, eller låsa hemma innan man ska gå och lägga sig. Så ska man inte känna på handtaget. Ja, det har vi ett test. Man har säkert kunnat köpa någon sån smart, smidig smartphone kopplat lås, och så kan man titta på smartphonen när man ligger upp i sängen på andra våningen istället för att springa ner för trapporna och hålla på sådär. Har vi ett litet eget test som blir ett automatiserat test. Jag tänkte på när man gick in i, när man går in i kylskåpet, mjölken håller på att bli gammal, och man ställer sig där och luktar, och man häller upp i glas och man smakar lite grädden på samma sätt. Det hade vi ju kunnat ta fram någon form av syramätare, mätare. Jaha, när man hur ser ut där mjölken? Automatisera det in i kylskåpet. Det var kanske lite väl för en liten mjölk, men det hade ju varit en möjlighet. Vi hade en graf på en stor skärm i vardagsrummet. Det hade ju varit trevligt att ha. Nu håller mjölken på att bli sur. Vi ska dricka upp den. Och sådana saker händer faktiskt, eller håller på att hända, att man har lite mikrochip i botten på mjölkpaketet som då skickar data till kylskåpet och berättar att nu ska du använda den här. Vilket är väldigt coolt. Så jag tänkte höra lite, vad gör ni för tester i er vardag? Är det någon som skulle kunna komma med ett sånt här exempel på någon form av testning som ni gör? Det är inte bara, jag hoppas inte bara det är jag som är distré och håller på med att rucka i dörren i alla fall. Riktigt vad som händer här. Kaffebryggan av. Ja, det är väl, vad heter det? Strykjärnet också. Det är väl till och med man ropar ut i lägenheten eller huset att nu har jag dragit ut slatten, så någon mer än jag kommer på det. Luktar på tvätten, ja. Som vi ser så är det ju faktiskt något vi gör väldigt ofta i vår vardag, det här med att testa saker. Därför så är det ju viktigt att vi även tar in det som en del av vårt sätt att jobba när vi jobbar med koden. En sista del av det här med testning, det är ju det som jag sa lite grann. Vi kan ju aldrig veta vad användaren kommer att göra. Vi måste täcka upp för att användaren kommer göra korkade saker eller medvetet onda saker. Så vi måste ha test av att det inte går att, till exempel SQL injection, det går inte just i MongoDB på det sättet som vi har sett tidigare när vi har Bobby Tables från, det var väl databas eller HTML POP till och med. Och i det här fallet så försöker man ju ta bort alla nummerskyltar i Polen, vad det verkar som, när man håller på från fartbot, tror jag. Vilket är ett sätt att lösa det problemet. Men som vi sagt, vi litar aldrig på användaren. Och användaren kommer att göra korkade saker. Användaren kommer att göra medvetet onda saker också. Så det vi försöker skydda oss bland annat genom test av edge cases. Så ska man kunna ange en siffra mellan 1 och 1 miljon, så ska man också testa miljonen, man ska också testa ettan, man ska testa den 500 000 då, som är i mitten. Några värden till kanske. För att känna på att det här, det går faktiskt. Så. Vi har ju i den här artikeln, sen är det ju en del av det här har Mikael skrivit, en del av det här har jag skrivit, så det är lite sådär blandat fram och tillbaka. Och första nivån av testning, det här som
som vi har testat på förut, det är ju enhetstestning. Där testar vi alla små enheter, en funktion, en modul och så vidare. Och fördelen med enhetstestning är att det går snabbt. Vi vet att alla små funktioner fungerar, vilket ju är den helt stora fördelen, grejen med testning då. Och det är ett bra sätt att testa alla de här små funktionerna som vi har. Men ofta så, i alla fall i de här fallen som vi har nu med olika koppling mot databaser, vi vill ju egentligen, för oss är det ju rätt meningslöst att testa vårt system utan databas, i och med det är där vi hämtar all data ifrån. Så vill man ta ett steg vidare och gå till något som heter integrationstestning. Det finns en video här på sidan. Och ja, det är väl lite grann en av mina hjältar inom programmering. Han heter David Heinemeier Hansson. Han kommer från Danmark från början, inte så långt från därifrån jag är född. Och jag tycker han är delägare i ett företag som heter Basecamp. Och jag tycker de gör mycket saker rätt. Och mycket av det som de ger ut är väldigt, väldigt intressant. De har lyckats skapa ett sån här projektmanagement-företag-app-grej. Jag tror fortfarande de är typ max 55 anställda. De har omsättning för flera hundra miljoner om året. Vilket är väldigt, väldigt imponerande. Och han har även skapat ett ramverk som heter Ruby on Rails. Som är ett backend-ramverk, eller var i alla fall. Nu har man kopplat på ganska mycket frontend också. Och det var väldigt revolutionerande när man kom ut med det 2003-2004. Att man faktiskt hade ett ramverk som man inte behövde konfa. Man fick out of the box väldigt, väldigt mycket i det ramverket. Och det var anpassat för användaren, ska man väl kunna säga, eller koden. Då. Vilket var väl en ny sak när man i vanliga fall satt med, oftast var det ju PHP eller några mer tungrodda programmeringsspråk, Java bland annat. Varje år på något som heter RailsConf, så en konferens för Ruby on Rails, där de ofta släpper nya versioner, där de gör saker, så brukar han ha en keynote. Och där pratar han då om allt möjligt annat än just Ruby on Rails. Han pratar om att skriva software, han pratar om att testa, han pratar om alla möjliga olika saker. Det brukar kunna vara ganska sevärd. Och där har jag då tagit den här. Den här filmen ifrån. Det kan vara sevärd om man har någon timme över, eller vad det brukar ta. Någon kväll. Om man tycker sånt. Det kan vara intressant. Titta på. Även om den är väl 7 år gammal, så är det ju mer sådana här tendenser i sammanhanget som han pratar om, inte egentligen tekniker och så. Och det är en av mina andra hjältar, Seth Godin, som hade någon quote där in: just because you can measure it doesn't mean it's important. Vilket jag tycker är väldigt intressant, att man ofta vill mäta saker. Men är det verkligen det viktiga? Vad är egentligen det viktiga för att sälja en produkt? Är det historien bakom, eller är det att vi kan producera den 10 cent billigare på den här företaget? Så därför så vill man kanske ibland använda integrationstester. Det kanske inte är så intressant att veta just att den här lilla funktionen returnerar 1 plus 1 är lika med 2 alltid. Men när vi faktiskt testar att databasen fungerar, vet vi får ut rätt data från databasen. Och där kan man då använda sig av integrationstester. I det här fallet har jag valt att vi använder Shai och Shai HTTP. Shai är ett sånt assertion library, så vi kan, den datan vi får tillbaka kan vi göra en assertion om, en förfrågan om att, ja, men är den här datan på det här sättet som vi vill ha den ska vara. Så vi kommer använda should, och vi kommer använda till exempel att rest.body.data should be an array.
där har vi det här should, det är den här assertion som vi gör. Att vi förväntar oss att data är på ett visst sätt och vi vill att den ska vara det, och det är det vi testar emot. Så vi kommer att titta på det lite längre fram. Det kan vara intressant att titta på. Vi ser ju, vi sa de här. We should have status 200 till exempel. Should be an object, should be an array, should be above. Och då är det just should-nyckelordet som är den här assertion som vi gör. Men låt oss hoppa in och titta på lite kod. Det är väl lika bra. Funktionstestning, kanske mer till front-end. Det som vi gör i det här fallet när vi använder de här ramverken Jest för React och Vue och det inbyggda för Angular är väl kanske inte riktigt funktionstestning. Det finns lite extra verktyg som heter, bland annat det som rekommenderas i alla fall är det som heter Cypress Nightwatch. Ganska nya ramverk. Vi har tidigare i kursen använt Selenium. Det skapade mest bara problem, så det är därför jag har valt att vi går över till de här inbyggda ramverken eller de rekommenderade ramverken. Vill man får man jättegärna testa på Cypress och Nightwatch. Det är lite mer så som en användare skulle använda ett verktyg. Så det den gör det är att den har det som heter en headless browser, det vill säga en browser som egentligen bara renderar ut webbsidan då. Och sen försöker den då klicka på olika knappar och se vad som händer. Den försöker logga in och sådana saker. Vill man så är det ett väldigt kraftfulla verktyg för att testa mer sådana här djupgående flöden. Om man till exempel vill att man vill testa hela login-flödet. Att vi går till den här testen, första sidan. Vi trycker på login-knappen. Vi får upp formuläret. Vi fyller i ett lösenord och ett användarnamn. Vi trycker på knappen för att logga in. Vi ser att vi kommer in på den inloggade sidan. Så kan sådana här Cypress Nightwatch-verktyg vara väldigt, väldigt bra. Selenium fungerar ju på samma sätt men var väldigt, väldigt buggigt. Upplevde vi i alla fall tidigare år. Väldigt svårt att integrera med de här C-verktygen som vi använder också. Så därför så har vi skalat ner lite. Vi använder oss av de här gästverktygen som kan vara ganska intressanta att titta på då. Vi kommer att titta på det lite senare. Så låt oss ta AuthMongo. Vi tittar på hur vi testar. Hur vi har kopplat upp det mot Travis. Vi kanske ska skriva något test så vi kan göra en push. Se att Travis börjar jobba och så vidare. Det här ser ut att vara AuthMongo. Så det var ju trevligt att vi kom dit. Vi kan väl kolla först hur mycket kod vi har skrivit då. Vi har ju lite olika ställen där vi har koden då. I App.js har jag 45 rader kod. Ja, det kommer vi inte runt om. Det är väl kanske det som någonstans behövs. Så vi kan väl skriva 45. Sen har vi ju routerna. Vad har vi där? 60 plus 27 plus 13. Det var ju typ. 27 plus 13 är 40, 60. Precis 100. Gud vad smidigt. Modellerna då. Vad kan vi ha här? Herregud. 415 plus 233. 615. 648. Ja. Plus 41. 89, 689. Så, och sen har vi databasfilen. Typ 27 raderkort då. Vad blir det här då? Tillsammans. 5 plus 9 blir 14, 21. Sen etta längst ner. 60 plus 100, 160 plus 180, 680 plus 180, men ett av längst bak. Kan det stämma? 680 plus 780, 881 typ. Någonstans där. Så många rader kod har vi i JavaScript-kod som frågar databasen, renderar ut saker och så. Sen kommer vi alltid ha lite dokumentation, vi kommer alltid ha style, vi kommer alltid ha lite vy och så. Men det räknar vi inte in just här. Det är inte business logic-kod då. Låt oss titta på hur många rader testkod vi då har. 47 plus
Sidan 164 plus 613. 47. 600 någonting. 64. Oj. Plus 400 någonting. 70. Och som vi ser så hamnar vi ju ganska långt över egentligen de rader koden som vi har skrivit. Riktig kod för just testningen då. Så bli inte förvånad om att över att testkoden ibland kan ta upp mycket mer plats än den riktiga koden eller den vanliga koden, business logic koden. Det är ganska vanligt att det blir så. Men låt oss titta på lite tester då. Bästa user data kanske är trevligast i förhållande till våra test. Ofta så börjar man ju med att göra rensa databasen. Man vill inte att skräpdata som finns i testdatabasen finns kvar. Vi har ju använt den här databasfilen. Och här ser vi ju att antingen så kopplar vi upp oss mot AuthMongo-databasen som är någon collection som ligger någonstans. Databas, inte en collection. Eller så kopplar vi upp oss mot testdatabasen. Det beror på en environment miljövariabel som heter node environment. Och den kickas per automatik igång av node när vi kör npm test. Och är det lika med test så använder vi ett annat DSM. Anledningen till att jag tycker det här är ett väldigt trevligt sätt att göra det på, det är ju att man istället för att varje gång jag är i en modell vi hämtar ut databasen och kopplar man mot en, ja, gjorde vi det så inte där, men varje gång jag vill göra det här så hade vi behövt koppla upp oss mot databasen och rätt DSN och allt möjligt. Men när vi då har en sån här databas från JS-fil så kan vi göra det på ett väldigt enkelt sätt och vi får den här möjligheten för att koppla oss. Vi hade ju kunnat if process environment, node environment lika med production har en annan databas så vi aldrig någonsin råkar skriva över data. Lite samma saker hade vi kunnat göra. Vilket ju kanske kan vara ett trevligt sätt att göra det på. Så här finns ett exempel på hur man då kan rensa den här databasen. Där använder vi en del av de här shy och mocka delarna. Att vi faktiskt kan använda sådana här before-anrop. Så för vi gör ett test så gör vi det, så rensar vi databasen. Vilket kan vara trevligt. Jag kan lägga, ni kommer ju åt det här. Så det här sättet kan ni ju titta på själv med. Sättet jag gör det på är att jag skapar ett promise. Och när det promise resolvas, alla läxning, så kommer den fortsätta och köra igång med testarna. Annars så hade vi kunnat få det som heter en sån här race condition. Att vi inte hinner rensa databasen innan vi börjar köra testarna och då kan det bli lite knasigt. Så det jag gör är att man listar alla collections som har ett specifikt namn. Och det namnet är ju då i det här fallet keys då. I AuthMongo, jag misstänker det kunde vara docs eller något sånt i e-databas. Och sen tar bort den. Helt enkelt. Och sen stänger vi databasen och kör den här resolve. Att vi skickar tillbaka att ja, men allt har gått bra här. Sen testar jag i det här fallet testar vi massor med sådana här med att hämta en API-nyckel, få tillbaka en API-nyckel och så vidare. Det är ju inget riktigt som ni behöver göra i det här fallet. Och vi kan väl gå ner och titta lite på några av de här andra testerna. Som kanske liknar det som ni gör då. Med. Och här har vi ju då till exempel att
Ja, vi vill så kan göra så. Vi hämtar alla användare. Det skulle kunna vara ett liknande. Ni hämtar alla dokument. Ja, vi har en URL som vi skickar en request till. Anledningen till att det här fungerar, server, att vi chai.request server, vi skickar en request till den server, det är att vi behöver ju inte ha igång vår server när det väl körs. Vi hämtar ju in serverinstansen, servervariabeln, genom att köra const server require app.js, och då har vi ju i det sammanhanget kör den då module exports server. Så vi har möjlighet för att hämta en instans av servern och sen köra requests mot den utan att vi egentligen har igång servern. Vilket ju kan vara väldigt smidigt, annars blir det problem med saker som är igång och portar som används och allt möjligt. Så vi kan då köra requests mot server. Vi kör en, ja, vi körde en någon form av att vara. Ja. Hämtade ut användaren någonstans. Det var ett annat. Här var vi. Vi kan då skicka olika requests. Vi vill ha get users eller vi vill ha post users eller om vi vill ha post någonting annat så kan vi skicka det. Och sen när vi får tillbaka ett respons, ett svar från serverinstansen. Då kan vi då kolla lite på den här respons vi får. Vi kan kolla status, vi kan kolla vad det egentligen är som finns i body då som vi får tillbaka. Vi kan göra massa olika saker. Så vi kan väl göra lite så här. Om vi, det som är rätt smidigt här är att man kan skriva kod här, så console.log.res, ser vi vad som egentligen är tillbaka, den här responsen som vi får tillbaka, svaret från servern. Så går vi till AuthMongo och kör npm testa. Hoppas de går igenom. Nej, det borde ni. Titta så vackert. Och här får vi då hela responsen, men vi kan då se, ja, det är rätt stor. Vad som egentligen händer då i den här ganska långa responsen här. Vilket ju kan vara trevligt att titta på. Ofta så vill man istället skriva ut res.body. Det är egentligen den vi är intresserade av. Vad får vi tillbaka från användaren? Och då blir det lite mindre användarna. Ofta så när man skriver de här testerna så blir det ju att man på något sätt vill sitta och se, ja, men vad får vi tillbaka från servern? Hur ska det, bör det se ut? Är det rätt så som det bör se ut? Och så vidare. Så man kommer att jobba lite både i testfilen, man kommer att jobba nu i modellfilen när man skriver de här testerna, bara för att få de två att matcha på något sätt. Vad är det egentligen jag vill ha ut? Och får jag ut det alltid. Så det kan ju vara trevligt att jobba lite på det sättet. Använd konsollag. Se till att ta bort dem innan ni driftsätter. Speciellt ifrån det som inte testas. Eller inte i testkoden, men i den riktiga koden. Det är inte så snyggt, tycker jag i alla fall. Att man har massa konsollogs som skrivs ut i en. Det är ingen som ser det, men det är ändå liksom ett tecken på att man kanske inte riktigt har tänk till i produktionskoden. Konsollagen att vi använder när vi debuggar. Och sen tar vi bort det. Så det är nog ett smidigt sätt att sitta och testa. Sen finns det ju. Vad som händer om vi söker vad chai. Då får vi kaffe. Och sen hamnar vi här på tredje. Det var ändå imponerande. Visit should guide, vi använder should i det här fallet,
vilket ju kan vara trevligt. Och där kan vi ju då få få upp allt det här. Exist, then should. Allt det här vi kan göra liksom med de här olika API-erna är egentligen bäst här. Och här kan vi då, alla de här, det är de här vi kan chaina. Vi chaina ju på det här sättet att rest.body.errors.status should be equal to 401. Så vi har den här chaining, function chaining som vi har tittat på tidigare redan i JavaScript-kursen. Och det kan vi då också använda nu när vi testar koden. Vilket kan vara trevligt att veta om, vilka ord kan vi egentligen använda. Vi kan ha det, to not have property be, to be an array that does not include 3, och så vidare som vi ser här. Det blir väldigt, tycker jag i alla fall, lättläst kod. Vi vet exakt vad som ska hända när vi gör vissa saker. Vilket kan vara väldigt, väldigt trevligt tycker jag. Så det är ju ett bra sätt. Ska vi se om vi kan skriva ett testa. Vi kan väl vi testar att lägga till en användare till i vår testning här. Så vi tar det här testet. Som lägger till en användare. Och så lägger vi till en användare till i systemet. Så vi döper den till test 3. Should get 201 registered user for API key. Vi vill skicka en request till servern. Vi skickar den på post.request. Vi sänder med ett objekt, en JSON-struktur som vi har definierat här uppe. Vi kan ju även definiera olika variabler i det här. I och med att vi ofta vill testa, ja, men vi registrerar en användare, hur får vi tillbaka användare, vi vill registrera, vi vill skaffa oss en API-nyckel. Ska vi använda den API-nyckel vidare? Jag vet inte om ni kommer ha det på samma sätt i era tester. Jag kan inte tänka mig det. Men man kan på det här sättet använda sig av att det jag får tillbaka från ett test kan jag använda i andra tester. Då blir det ännu mer det här integrationstestningen. Att det faktiskt beror på tidigare tests. Det beror på tidigare anrop till servern. Då. Så vi förväntar oss att vi får tillbaka ett status 201. Vi vill att det ska vara ett objekt. Vi vill att det ska ha en property som heter data. Vi vill att det ska finnas en message där. Det ska vara ett user successfully registered. Låt oss testa att ändra här bara. Att vi får tillbaka, vi förväntar oss att vi får tillbaka status 200 istället. Och se vad som händer när ett sånt här test då failar. Vi ser att för det första så får vi en röd rad här. Och vi får även här nere då ett lite större meddelande om vad det egentligen är som då är fel. Och vi ser här att vi har aspektet, någon form av objekt, vårt responsobjekt i det här fallet, to have status code 200, men fick 201. Vi ser att det borde vara tvärtom här, tror jag. Vi förväntar oss det borde jag tycka är bara tvärtom. Vi förväntar oss en sak, men får något annat. Ofta så vill man både använda här uppe och se vad är det för test som egentligen failar. Och sen vill man scrolla ner och titta här nere. Vi kan ju ta en titt på när vi Uh,
den är uppdaterad. Om man skulle köra det för order och repeat. Oj, det var inte bra. Coolt ändå. Jag kan inte hitta SQLite. Då var det väldigt dåligt sätt att testa här. Sen jag kan bygga det. Jag vill bara visa ett exempel när man har 200 plus testar. Det är väl fortfarande inte. Okej, okay. Det var lite synd. Hur det ser ut i det här fallet. Vi verkar inte kunna hitta den. Det som ska finnas på datorn. Då. Det var lite synd. Jag tror det finns 250 testar kanske i order och pita. Vill man så kan man gå in och titta där också. Men låt oss se vad som händer då på Travis när vi då laddar upp det här. Vi har ju ett failande test. Vi gör något som är fel helt enkelt. Vi kanske slarvar med, inte titta på NPM-test och bara driftsätta utan egentligen har kollat upp det här. Så för det första så skapar vi en .travis.uml i YAML, uttalar man det. Så egentligen med något A emellan någonstans. Vilket är väl någon form av markup language. Det ser ut så här. Man har, det är väl lite JSON utan hakparenteser och vad ska vi säga, dubbelfinnet citationstecken. Så vi har ett attribut och vi har ett kolon och sen har vi ett värde. Vi definierar, vi vill ha Node.js. Vi vill ha Node.js i lite olika versioner. Ska jag bara Node så får man den senaste. Och sen vill jag ha det i 14, 12, 11 och 10. De verkar vara lite skrockfulla, inte vill ha med 13. Och sen i och med vi använder MongoDB så behöver vi definiera att vi vill ha services MongoDB, en databas då. Så låt oss se vad som händer när jag git status, git commit hos m, added test for 3 registrations. Och sen gör vi en git push. Nu det som händer då är att min kod pushas till GitHub. Jag har kopplat i Travis ungefär som Mikael gör. Nu har de ju hunnit över sommaren att gå från travisc.org till travisc.com istället. Av någon olika anledning. Jag misstänker att de vill börja tjäna pengar. Och på GitHub så finns det som heter hooks. Så när jag säger till Travis, antingen genom att ladda upp en sån här YAML-fil eller att jag går in i Travis-verktyget och säger att jag vill köra det här, så kommer den så per automatik börja köra de här koden. Så Travis hämtar ner min kod då för de här projekten då, i det här fallet AuthMongo. Och kör det sen i alla de här olika versionerna. Sen ser vi då att ja, men det blev fel. Vi vet ju nu varför det blev fel. Så vi kan väl titta på den här. Så ser vi hur de gör då. Att den ställer Node, den skapar en build cache, den kollar lite på olika versioner för Node. Det här var ju den senaste Node. Sen kör NPM-test. Och sen ser vi att ja, den kan inte hitta någon modul, men det är inte det som blir fel att den hittar den här environment variablen istället. Jag kan visa om ett ögonblick hur man skapar den här environment variablen. Det kommer att bli en del av det som ni också behöver göra. Och sen ser vi så kör den alla testarna då. Och sen ser vi då att den, ja, den fick ett fel, precis som vi egentligen förväntar oss att den ska få ett fel. Men vi får det att veta. Jag misstänker också att jag kanske till och med har fått något e-post på det här. Vi ser att Travis är broken. Och sen min minsta grabb som leker med rörliga. Men det var sån här sak.
Så man får mejl och man får allt möjligt här som gör att man blir uppmärksam på att något är fel på Travis här. Så vi kan väl testa rätta till det felet då. Vi vet ju med ganska stor sannolikhet vad felet är ju. Vilket är trevligt. Ska vi se. Ljus och data. Should have status 201. Och sen måste vi även kolla att vi har fått in 3 användare. Så vi gör ju ett get-anrop till users så vi får in. Så vi kollar upp att det faktiskt har registrerats namn, men inte bara skicka tillbaka något som att den skickar tillbaka rätt status allt sånt här, men vi måste ju faktiskt kolla att ja, men det finns ju också 3 användare då. Så vi testar köra ett lokalt NPM-test då. Det kan ju vara ett bra sätt att liksom varje gång innan man gör en commit eller en push att man faktiskt kör NPM-test. Vi ser att allt går bra. Vi har även kört ESLint så all kod ser vettig ut. Och sen kör vi igen git commit. Fixed status for post request and added test for test for 3 users. Så. Och git push. Och sen får vi väl se vad som händer här då. Vi kan väl gå till Travis igen då. Det brukar ta en liten stund innan de här olika testarna körs igång här. Sen finns det ju de här sådana här är ju coolt att ha. Batches som finns här. Och kan man klicka här. När man klickar där så kan man få får man upp den här status image loggen så kan man välja marknaden. Så kan man ta den koden där. Och så kan man gå till sin GitHub. Så vi har någon sån att man går här. Där någonstans. Då kan man lägga in den här på sitt fina repo. Nu ser vi ju att den här build failing, den ändras upp här automatiskt en länk till en bild någonstans. Så man lägger helt enkelt in den här build status som en del av readme. Och det är en del av det ni jättegärna får göra. Så blir det väldigt mycket trevligare för mig att titta på. Så där får ni gå in och lägga till en liten sån här batch. Vi ser om det här, om den är igång och kör eller? Kör jag git push eller? Ja. Hallå. Händer det ingenting så kan man alltid göra en sån. Men den verkar inte hämta rätt här. Kom igen. Sådana build passing här verkar som. Det här kan ju ta en liten stund ibland. Och det är väl därför det alltid är trevligt att köra det lokalt. Och det kan vara rätt smart att i så fall göra det precis som att precis som Travis skulle vilja göra. Och det sättet som Travis väl på något sätt gör de här sakerna, det är ju att den klonar ett repo. Så den får bara koden, den har liksom inga, den vet inte om vissa saker. Den har liksom inte installerat saker. Så den kör git clone, så kör den npm install och sen kör den npm test. Så den liksom har alla moduler och allt sånt. Men varför hämtar den inte? Dum, dum.
Jag körde väl git push, eller? Ja, vi ger den lite tid så jobbar den. Och då kan det vara smart att skapa, nu är vi ju inne i frontend, men det är ju samma sak på backend. Ska vi se, det finns någon någonstans där. Så kan det vara trevligt att i package.json skapa ett, för det första ett clean script som rensar node modules och sen package lock JSON. Och då kan man även om man vill då skapa ett någon form av skript som använder alla de här andra skripten. Man kan ju i de olika skripten köra olika andra NPM-skript. Då kan man då köra NPM run clean och NPM run NPM install och NPM test. Så har man möjligheten för att bara köra ett kommando som kör clean. Det är ungefär som om vi skulle klona ner. Vi har inte installerat moduler, vi har ingen package log fil. Vi kör en NPM install och vi kör en NPM test. Så vill vi köra då så kan vi köra NPM clean test. Och så ser vi vad som händer. Först så tar vi bort node modules, tar en evighet. Och sen kör vi NPM install, det som händer nu. Och sen kör vi då NPM test på slutet. Då kan man alltid sitta och testa lokalt innan man behöver ladda upp då till Travis som vi ser. Idag inte alls vill sätta igång. Jag vet inte varför den vill. Varför den inte vill det idag? Nej, är ju där. Ja, det känns konstigt. Ska vi se. Vi hamnar här i den andra skit. Nu är det gäst som kör de här så man får sin watch per automatik. Vill man då kan man då ändra eller köra alla testarna igen. Per automatik då. Vi får pass och så vidare. Och där ser man ju att det är exakt samma sätt som då har hänt på Travis, vilket ju kan vara trevligt. Man kan också köra enter. Och sen kör man quit för exit. Nu lyckas den. Så vill den inte så kan man köra en sån trigger build. Här ute. Jag pratade lite kort om vi skulle vi har använt en sån här config.json-fil som vi exkluderar från Git. Det innebär då att användarnamn, lösenord till databasen och så. Det innebär då att den inte kommer till Travis. Och där kan man då istället använda sån här environment variable. Miljövariabler, environment variables. Som man då lägger till i gränssnittet här. Jag har ju för mitt auth mongo API så har jag en GVT secret som jag använder. Som jag då har lagt in här. Och vi såg ju i den här outputen att ja, den hittade configuration men det fungerar ändå. Och det är för att det finns en sån här liten... Jag har skapat en liten konstruktion då i modellen då som
försöka hämta ut config.json som vi kan jobba med då. Men om vi kör den på Travis så vill vi ju istället, i och med den här filen inte finns då, hämta den här secret från miljövariablarna. Ja, och då kan vi ju då give it a secret, spara som en variabel där. Antingen från miljövariabeln, give it a secret, eller då config.secret. Så lokalt så hämtar den config.secret, annars så hämtar den give it a secret. Då. Så har vi möjligheten för att hålla den här config-filen hemlig och vi har även möjlighet för att köra den då på Travis. Så det är ett ganska trevligt sätt att ha det på. Bra att använda. Om vi då istället tittar lite på de här testarna för JS-ramverk då. Eller ja, i det här fallet är det React. Det är ungefär på samma sätt det fungerar för de andra ramverken då. Så för varje komponent har jag skapat en test.js-fil. Så har vi en app-komponent som ser ut på alla möjliga sätt och vis här. Hämta in de olika sakerna. Så. Och sen har jag då en app.test.js. Och den testar då app-komponenten. Så det kan vara trevligt att liksom testa på det här sättet där man har uppdelat även testfilen då till de olika komponenterna. Och testing library to React, det finns ett till view också. Så där finns lite olika funktioner, render, screen och så vidare. Som man då kan använda. Allt det här finns ju dokumenterat då på de olika ramverkens webbplats eller då testing libraries webbplats då. Så vi testar att den renderar och att det då finns en header någonstans som heter Folino.docs. Vi vill helt enkelt, eller Folino.docs, vi vill helt enkelt kolla att det finns, den här texten finns på skärmen när vi har renderat den. Så vi har då att vi hämtar ut render screen, två funktioner som vi då vill använda oss av. Vi importerar app från appfilen då. Och vi renderar då själva app. Och sen förväntar vi oss då att screen, att vi då kan hämta den här texten från Linodocs och att den är i dokumentet. Det här är ett use case som man skulle kunna skriva att det finns en text på sidan som är från Linodocs. Eller textet eller någon form av texteditor sak som ni har skrivit då. Så det här har vi ju ett test på det sättet. Likadant så kan vi ju göra det för de andra komponenterna. Vi ser att den ska rendera toolbaren, att det ska finnas en sparknapp. Sen kan jag inte stava, men det är sådana saker. På samma sätt så vi kan kolla att det inte är ett tomt domelement och så vidare. På samma sätt som vi kör Travis för backend så kan vi köra Travis för frontenden. Här blir det en väldigt, väldigt enkel Travis-fil. Jag körde Language Node.js, det är JavaScript. Så ja, vi vill köra NPM install, vi vill köra NPM test. Okej, vi behöver köra det i Node. Så. Jag kör bara för de senaste versionerna. Vi hade kunnat lägga till 10 och 11 och allt vi hade från den andra. Nu har vi bara kört de senaste varianterna. Vi kör en push och den kommer då upp på Travis. Och vi kan då se precis på samma sätt som vi såg för de andra på backenden då, att komma upp där. Vi ser att allt har körts. Det är väldigt trevligt. Vi behöver inte, som vi såg, eller som tidigare studenter har problem med Selenium, att man ska skapa den här headless browser. Man ska jobba igenom massa olika delar för att få ihop det här med att en headless browser. Även om det är ett väldigt bra verktyg så var det väldigt mycket meck och väldigt svårt för vissa att det var bara vissa det liksom inte ville fungera. Här får vi då den här outputen att vi kör ett test helt enkelt. Vilket är väldigt trevligt. Så där har vi den här. Återigen, build passing. Vilket är alltid trevligt att se. Så lägg gärna in en sån här batch. Det blir väldigt trevligt på readme-filen.
att den syns. Så. Låt oss kolla var vi är där någonstans. Vi kan väl lite snabbt gå in på de här tre länkarna och titta. Angular testing. Så är det. Man använder sig av ett ramverk som heter Karma. Testramverk. Kolla gärna igenom det här. Configure project för Travis C. Allt är trevligt om det finns sådana guider. Och så vidare. Man kan nog ta direkt härifrån. Code coverage, testing services. Ja. Jag misstänker att ni reder ut det här, annars så ställer vi en massa frågor, självklart. I React. Just React Testing Library, det är det jag har använt för att testa det lösningsförslaget jag hade. Och speciellt den här Testing Recipes tycker jag är väldigt intressant, att man liksom får titta vad egentligen man kan göra där. Vi renderar ut den här komponenten. Vi kollar att den renderar. Vi har ett namn, vi har en container, vi har olika saker. Så testa gärna. På det här. Ställ frågor om det är något som känns oklart. Här har vi det här. Angular jobbar ju med det direkt från början. Om ni har ett Angular från det ramverk så kommer ni se att det finns en katalog som heter IE2E. Det kan vara ett bra sätt att testa. Component testing, där använder man ju Vue Testing Library som de rekommenderar där. Där kan man ju då hoppa direkt dit. Och där ser vi ju att det ser ut precis som den koden som jag hade skrivit då i React-delen. Så de här testing library är ju väldigt, väldigt lika oavsett beroende på vilket ramverk man använder då. Och så finns det här end-to-end testing som vi har nämnt förut. Här rekommenderar de Cypress.io eller Nightwatch.js. Känner man när man har tid över kan det vara rätt coolt att titta in på de här verktygen. Det är verkligen något som är väldigt, väldigt värdefullt att kunna. Värdefullt att kunna skriva på CV även. Och det är en bra del av det att bli en bra testare. Att titta med. Puppeteer finns även. Så det som ska lämnas in är lite tester, gärna en batch på readme-filen. Ni ska kunna köra npm install, npm test. Det ska köra lite tester så ni känner er har förtroende för koden. Ja, det kan vara ett test om det gör att ni har förtroende för koden. Jag vet inte riktigt om man har testförtroende för koden då. Men som ni ser så kan man ju göra väldigt, väldigt mycket här. Eller man kan göra ganska lite. Så det finns lite grann två vägval här. Känner man när man ligger efter så kan man ju kanske bara göra en 5-6 test kanske. Det är viktigt att ni testar på det. Ni får det här se i flödet att fungera. Ni känner att men testning det är faktiskt värdefullt. Samma för frontenden. Där ska vi bara beskriva 3 stycken. Vill man så kan man ju självklart om man vill. Skriva 12 tester där också. Det kan ju vara bra. Det jag vill är att ni får upp ögonen för värdet. För det här, de här verktygen. Och att vi ser att det skitar sig sen när vi ändrar i koden. Vilket är ett fantastiskt värde med tester. Så det ser vi fram emot kommande vecka. Kommande veckorna. Jag tänkte jag avslutar inspelningen här. Och sen kan ni ställa frågor. Som vi brukar göra.